Då ska vi se. Vad borde de här träningsskorna kostat 2010? Jag vill göra på samma sätt som i den tidigare uppgiften. Jag skriver förändringsfaktor. Och så sen tar jag index för tillåret som är 2010 och det är 150. Och från året som jag går från, eftersom jag visste att de kostade 1090 år 2017, så är det 154 där. Så jag tar priset då 1090 multiplicerat med 150 genom 154. 1090 gånger 150 genom 154. Och då borde de ha kostat 1062 kronor. Så ungefär då 1062. Så svar 2010 borde skorna kostat 1062 kronor.